Moderaterna lägger om sin integrationspolitik för att locka tillbaka väljare. Moderaterna var ju det parti som tappade flest väljare till Sverigedemokraterna i valet i höstas. Och nu vill partiet prata mer om kostnaden för invandring, skärpa försörjningskraven för anhöriginvandrare och införa svenskundervisning redan på Migrationsverkets boenden, skriver Dagens Industri idag.